2005, vad hände 2005? Återigen, den här Janet Jackson. Sjukt. Tänk att vara the most Google. Kan vi inte göra en, alltså bara test, bara försöka få mitt namn att bli det mest sökta namnet 2022. Men alltså det är ändå så här lite cool grej att säga att, vet du, 2005 då var jag mest sökt i hela världen på Google. Jag får typ skapa en sökplattform som ingen vet om och så söker jag på mig själv typ 20 gånger så kan jag säga jag var mest sökt på en sökplattform. Okej, vad mer? Digital cameras. Oj, det känns som att digital cameras har funnits i typ 111 år. Men nej, det har de inte. Okej, Hurricane Katrina. Ja. MP3. Ja. Jag gillar att iPoden var 2004 var iPoden populär. Men 2005, nästa år, då blev MP3-spelaren väldigt populär. Och iPod Mini, okej. Okay. Sen har vi Bradde. Jag brukar kalla honom Pitten. Xbox 360. Vad är det för något?